Du är EU-parlamentariker för Moderaterna och du kandiderar också om till EU-parlamentet. Vilka frågor kommer du driva i valrörelsen? Oh, det är många frågor, men i grund och botten handlar det om att värna det som är EUs kärna, nämligen de fyra friheterna. Fri rörlighet för människor, varor, tjänster och kapital. För de tycker jag är hotade idag. Och att det är allt för många, både från vänster och extremhöger, som faktiskt vill på något sätt avskaffa det som är kärnan i Europasamarbetet. Sen tror jag att nästa mandatperiod kommer handla om två frågor för min del. Det ena är frihandelsförhandlingar med USA, som är jätteviktiga för att få tillväxt både här och i USA. Och den andra frågan är ju nya klimatmål, så att vi kan hantera klimatutmaningen. Det är de två frågorna jag tror jag kommer jobba med nästa mandatperiod om man blir omvald. Hur viktiga bedömer du att de här frågorna kommer bli i valrörelsen här i Sverige? Jag tror att åtminstone frågan om de nya klimatmålen och på vilket sätt vi egentligen kan ställa om klimatet utan att det innebär att vi liksom avvecklar svensk konkurrenskraft, det tror jag kommer bli en stor fråga. Frihandelsavtalet hoppas jag blir en stor fråga, men tyvärr brukar inte det vara en kioskvälta. Jag ska alltid kan få ändra på det, men det är inte säkert att jag lyckas. Stort tack. Tack.